vet du det, alla. Bert, kan jag prata med Sebbe? Bert, kan jag prata med Sebbe, boys? Ja? Kämpa back! Mora, 11. Han känner lite på det. 11. Och 10 med på samma vakten, kippen. Det är lugnt. Backa, bra där. Kom igen. Hej, pressa då! Vad fan? Jag bara ställa dem här nu. Han kommer ut. Bra grabbar! Hej, Sebbe, var alltid här ute. Bra styrning, grabbar! Ha? Slika kanten. Alltså, kom ner. Ja, det är bara att ställa dem här. Alex, vi då! Ett mål i spel! Jag kommer ner på dem. Härligt, grabbar. Fortsätt rulla på, Lise! Hej, Josef. Josef. Murat eller Eddie? Josef, spela lite längre upp. Det är bra båda. Ja, men spela lite längre upp. Murat, Eddie. Någon kommer här vid gula. Alex, vi då. Murat. Kommer det där? Murat, bakom. Murat, gardera din boll. Gardera din boll. Ja, vi lämnar. Mycket bra. Eddie. Eddie. Bra. Ja, lyfte. Lugnt, lugnt, lugnt. Lyfte upp dig, okej. Lyfte! Du måste gå med hjälp. Vänster! Vänster! Vi tänker! Så går Shiva, gå Shiva! Kom in! Och dig! Bra, Gå med han. Lyft! Ja, det är bra.
redan. Sebbe. Igi. Det är bra. Stäng av. Kom nu bara. Kivan bakom dig. Han smyger bakom. Det är helt rätt. Vi måste få ner. Hej! Hej! Bra! Offside! Mahoté! Hej! Bra backlinje! Bra visa Jose! Ja killar, vad var det? Hur var det? Hej Nabil! Nabil, spela lite där uppe! Det är inte. Kom igen, vi drar. Kolla på bollen. Bra, Bjelke.
Hold up!
Bra, tack! Kom då! Kom igen boys, kom igen! Kriga! Bra Erik, jag har en sin respekt. Kom igen boys! 9, 8, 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
Det är den bara trotta. Ja, exakt. Ja, boys, kom med, organisera. Lyssna på Janne, två tag. Två tag, Stureby. Ah, det var den vi kände där borta. Ja. Ah, är du här då? Den där var jobbig. Ja. Det var trotta. Alex! Mitten, kolla här! Mitten, möt! Någon! Vi går bara rörelse, kom ner och möt! Möt, möt, möt! Låt oss rulla i alltså, eget rörelse, sen går vi! Mot till vänster! Kolla Josef, kolla Josef! Kolla Josef! Josef, här! Bra vedra! Åh ja! Det är bra! Det är bra! Det är bra! Det är Ja, ja, ja. Kom igen Alex, kom igen Alex! Josef, åtta Josef! Jag ligger där, jag ligger där! Hjälp till, hjälp till! Rätt tillsammans, kom igen boys! Jag vet. Falla med håret, där nere! Lägg framför dig! Kom igen, kom igen! Kom igen, boys! Bobo, driv! Bra yta! Sivan, backa lite, jag kan lägga upp här! Janne! Josef! Janne!
Det är bäst att du tid. Ja. Där är vi. Det. Och du kommer in i banan, hur ser det ut? Det är det, Hej, kolla, kolla! Du ser fisk! Det är bjäsa! Bra, ställa! Börja, kolla om det är låt, kör på det! Först på boll! De blev in! Isse bakom! Ja, Sivan! Och Erik bakom! Backa! En mål! Bra, Berken! Fiskledaren, kom hem! Matias! Gå! Hej! Kivar! Kivar! Bra jobb! Vänd upp! Kom igen!
Backa då! Nej, Sam! Inget! Bra! Bra! Ser du inte, han går in med dobbarna, eller? Ja. Nickel, han går in med dobbarna mot mina vader. Han var närmast. Hur känns vaden? Det är okej. Okay. Det är okej. Alla får se stille. Vi måste orka upp i pressen även när de liksom vill ha det som kräver oss. Kort framåt. Vi måste orka över även om det känns hopplöst. Vi måste orka över. Nicka, vi försöker över det. Tänk att jag tar i vägen. Måste falla ner. Det spelar ingen roll. Nej, det ser bättre ut, Bård. Det går, ja. Var med. Kom igen, killar! Bakom dig, hur? Går ni i spel nu? Bra, Sebbe! Backa! Billy, åtta, Tack! Martin! Fan vad bra Martin! Hej, Kivar, Berken! En bra, andra, kom igen! En bra, Varsin! Ruski! Varsin! Nej! Hej! Rädda! Jag kan! Kommer ryggsakta!
Jag sa också. Nej! Lugn, lugn. Nabil finns direkt, Nabil finns. Josef, sök dig. Sök. Bobo, Bobo, Bobo. Så ja. Eddie, Eddie, Eddie. Vänster, vänster. Josef, in i banan, kom igen. Bra, det är bra. Röd boll, kom med, röd boll. Hej, Marcus! Ta den här! Ta den här! Ta den här! Ta den här! Kom igen nu! Martin! Kom dit, Martin! Kivavisa! Martin! Du måste dit! Det är åter honom, Jörg! Höger! Tid! Vi måste pressa chansen. Vi vill ha bollen direkt. Samma. Vem vill ha? Kom igen! Eddie, Filip, kom in, Filip!
Kom igen, kör på den, kör! Tid, jag har tid! Kom igen, kom igen! Jag har med! Visst! Nej, jag vågar köra på den, ja. En till! Lyft! Press! Fortsätt, fortsätt, fortsätt! Press! Bra! Sabbe! Kör! Den beror på. Ja, bra kriga! Enkel nu! Spela enkel! Jonte! Kolla, Jelle! Janne kommer! Rätt in! Kolla, snett in, boys! Nej, bra! Helt rätt! Kolla, bort! Alla! Jag går i håll på smålen, jag fattar inte! Nej, lyft, gubbar! Lyft! Rygga! Samma rygg! Hej, hej! Hej, hej! Hej, hej! Jag vill inte ha det. Nej, nej, nej.
Bra, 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 bra. Jättebra, Erik. Fantastiskt. Bakom Mats, har vi namn. Vad är du? Snacka. Men det är bara falla. Det är bara att vi lyssnar på det. Kivan är öppet. Så vänd, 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 vänd. Säg ingenting, ja, vi är skit att ta det, vi som är fri. Bra domar, lyssna. Nej, jag behöver höga det. Kom igen, domar. Stig upp. Kom igen, Vårby, kom igen! Långt höger, Vädran, långt höger. Bra, Erik. Yes, ja. Bra, Erik. Lisa, Lisa. Kom igen. Kom igen. Bra, Martin. Ja. Du får långt ner. Åtta är där. Bra, härligt. Det är Kör, gubben. Kör, Martin. Kör. Kör, Martin. Kör. Kör, Martin. Kör. Kör, Martin. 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 Kör, Martin
Jättebra grabbar! Bra Erik! Vi kör sista tryggupp! Varje gång vi pressar, det är där de kommer förbi. Fattar lite mer! En mörk kvar! En mörk kvar grabbar, vi kommer in här nu! Jag blir det va? Erik kan falla lite till. Erik kom. De som sitter också i laguppställningen måste sitta här. Resten måste flytta härifrån. Nabil, låt han innan han går höger. De sitter här i laget. Låt han vara på sin kant. Jag kommer byta med Burak. Det är aldrig boys. Kom igen nu Stureby. Ja, nej, vad måste vi by? Kom. Samma. Vill finns. Hjälp! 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 Hjälp!
Gå Martin, gå! Härligt Martin! Kom hem bara, ta lugnt! Ta i taget! Nej, nej, nej! Kolla! Vi faller i andra! Lisse! Oj! Jonte, Jonte! Kör snabbt lite bort! Skakta dig, lugnt! Jonte! Närmare, fortsätt! Närmare! Vända av! Ja, Jonte! Ta lugnt, ta lugnt! Lugnt, lugnt! Ha, 11! Falla här! Gå hemåt! Det går sköna dit! Bredvid Bobo, så ja! Hej! Mör! Stå rätt, stå rätt, stå rätt! Där ja! Fan! Här är det dig! Ja, orka upp! Eddie först! Bobo! Kom igen! Kör du! Någonstans. Den är skärmen och mössan. Den är sådär, jag la den på laddning i 50 minuter. Prova med den, jag har ingen laddare. Jag provade den, men jag brukar ha laddat med mig, men inte idag. Sorry. Ah, fan, kom igen! Martin, det är lugnt bara. Stå. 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 Stå
Bra Bobo! Hej, prata killar! Kom igen! Adam! Fyll med Bobo! Kom med Bobo! Hallå! Hitta kallt! Kolla! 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 Kol
Kör, kör, kör! Lovar du? Bra, Nabil! Hej, Nabil! Nej! Kom in lite killar! Bra snack! Gå Adam! Du kan stanna, Mattias, vad mer? Kör! Jag finns med! Hej! Filip! Det är bra, men då är det, den har vi fuktig eller något sånt. Ja, för det händer samma sak förra gången. För de tål inte det, det är det. Stureby, aggressivt nu! Nej, vänta. Det är svårt. Vi vet att alla går in. Du får klippa bort det. Jag klipper bort ljudet. Kör av! Tappare. Hej, flytt! Ja, mycket bra.
Lyft, kom igen, håll upp, lyft! Lyft! Lyft, lyft! Lyft! Han är bra. Nisse! Bra, Nisse, faller, faller. Ja, gå till Filip. Bra, bra. Murat, Murat, ner där! Kom in här, kom in här! Murat! Gå, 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 Shiva! Dine, dine, dine! Shiva! Bås, bås, bås! Upp igen, upp igen, upp igen! Nabil! Shiva, packa, Shiva! Han är felvän. Kör! Bäst boll! Kom igen, kriga nu! Ja, bäste Seppe!
Josef! Josef! Ja, kom igen Vårby, kom igen! Kom igen! Va? Kom igen Vårby! Vänta, han kommer. Vänta, han kommer. Spelar du visst det? Underbora. Underbora. Kom igen ja! Kom igen, kom igen! Kom igen, kom igen! Så att vi verkligen håller i början om och så fick vi upp till slut komma ha ett läge ändå. Vill du ha den på marken? Linje, du brukar plocka.
De vill vända här. Där! Låt kanten!
Lyssna på våra killar, nu måste du upp huvudna! Kom igen, Boban, kom med! Burak! Ja! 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 Ja!
Hallå, hej, hallå. Nabil! Sina, stå ut. Sätt. Han ska sitta, han ska inte spela. Du ska inte spela. Jag vet. Direkt. Vi ska ha fem. Fis. Jag vet inte. En bit. Ta bort. En går ut. Just det, just det. Spela andra. Vi hade fem idag. Burak, vi kör tre här. Kom igen killar! Eddie, du behöver det där. Gå! Burak, vänta! Kom igen! Kom igen!
Straff! Så jag ser det!